Med hjälp av stipendiet Undala Kraft så ska jag se till att fylla nördars magar med gaming-inspirerad mat. Mitt namn är Felisa Roberg och jag driver Yummy Bites AB. För oss gamers och nördar har det saknats kokböcker som låter oss laga maten som vi ser i våra favoritspel. Så jag skapade en kokbok med recept inspirerade av olika dator- och tv-spel. Det blev en succé och böckerna har gått åt som smör i solskenet på planeten Tatooine. Min plan är att fortsätta producera kokböcker för gamers och även i framtiden expandera utomlands på den engelskspråkiga marknaden så att hela världen ska kunna ta del av mina recept. Stipendiet Ung Dalakraft kommer jag att använda för att fortsätta finansiera mitt projekt och min dröm. Har du också en företagsdröm? Sök Ung Dalakraft du med!